Well, we were beaten by the better team tonight. I mean, that's a fact. I'm not a guy that comes here and tries to make excuses. I mean, our box play, which has been pretty much top 3-4 in the league all year, was not where it needed to be today. We weren't in the shooting lanes. They have guys that take advantage of that, and they did with 4 power play goals. So an area that's been probably one of the strongest parts of our game all season didn't. But you know, first five minutes we started well, a couple of chances, and then Djurgården got that goal, and they came 10-12 minutes of the first period, and they were skating, they were coming at us, and we were sitting back and absorbing it. And you can't do that with a team like Djurgården. You can't do that. They have too much speed, too much skill. And I felt that we were on our heels. And we got the goal back at the end of the first, 2-1. You know, I was pretty confident. And then we tie the game up in the second, 3-3. And I think the truck stumbles on a one-on-one. And Guta walks in and scores. And then they score again, power play goal, 5-3. And you know, we pulled a miracle, if you like, back last week. But it's not going to happen every game. And we can't be conceding 6 goals a game, especially 4 power play goals. That's taking nothing away from Djurgården, who have one of the best power plays in the league. But I thought we looked a little jaded, a little tired tonight. And all teams have played a lot of hockey to this point. But I thought Djurgården definitely had the jump on us. So disappointing. Because, you know, 3 goals has been enough to win games here for us this year. And I think we're not as good as Djurgården at opening up and trying to play their game. And that wasn't our tactic tonight. Ja, vi visste ju om att Troja spelade riktigt bra på slutet. Och vi var riktigt redo för den här matchen. Det kändes redan innan här och tycker vi också kommer ut med en jäkla bra fart. Ta kommando och ta den här intensiteten som vi vill då i spelet. Och vi får också ledningen. Samtidigt så vet vi av erfarenhet de sista matcherna hur det har svängt med Troja. Så att när nu matchen svänger så som den gör så är det klart. Vi får de här psykologiska målen som vi behöver. Och menar med powerplay på 66% så vinner man oftast de här matcherna. Men jag tycker rent generellt över 60 minuter att vi är det bättre laget. Jag tycker vi har riktigt bra fart. Vi har riktigt bra aggressivitet i mångt och mycket. Sen att vi dippar under små perioder. Det är självklart någonting vi måste jobba bort. Men som helhet så tycker jag att vi har en riktigt bra bortamatch. Vi har ett riktigt bra powerplay. Och vi har en riktigt bra fart där ute. Så vi är jättenöjda. Henrik Eriksson, det blev förlust hemma mot Djurgården med 6-3. Vad säger du om matchen? Ja, det är ju otroligt dålig start idag igen, tyvärr. Vi är inte alls med. Det har varit så sista hemmamatcherna så att det måste vi ändra på nu framåt. Men... ja, sen, det är samma. Vi kommer ju fatt igen, men det är alldeles för mycket utvisningar. Jag orkar inte stå emot dem. De är duktiga powerplay, så att... Nej, det var sådär då. Vad är det som gör att ni ofta... får några baklängesmål i början på matchen eller början på perioder också ibland? Nej, jag vet inte. Det hade vi vetat det så hade vi kanske förhoppningsvis ändrat på det. Men det är något vi måste kolla över här nu framåt. För att det håller inte att starta efter 5 minuter med ligger med 2-0. Det blir jobbigt att komma igen varje gång. Du gjorde en assist idag. Hur ser du på din egen insats? Ja, det var helt okej. Jag och Johan och Åka börjat hitta mig lite mer nu sådär, så att vi har kommit in i det. Men ja, vi kan väl lite bättre. Kunde vi gjort något mål också så att... Märks det i laget att det har varit en tuff period nu med matcher varannan dag och långa resor? Ja, det är klart. Vi har spelat 5 matcher på 8 dagar. Så det är klart det sitter lite i kropparna och vi har rest som du säger. Men det märker man väl lite också. Då. Kanske det är lite enkla misstag ibland och sådär. Men det tycker jag inte ska vara en ursäkt. Hur laddar ni om inför Rögle? Det är ju en vecka nästan. Lite ledighet. Ja, det kan behövas här nu för samla krafterna igen. Så att, lite ledigt imorgon och sen så samlas vi igen på tisdag och kör igång igen. Då ses vi då. Mattias Nilsson, vad säger du efter förlusten? Ja, det är rätt tungt att förlora en sån här match faktiskt. Jag tycker vi startade rätt bra. Högt tempo. Men tyvärr så släpper vi in 2 mål där i början som gör att vi får jobba i uppförsbacke. Så sen blir det svårt att hämta ikapp.
Vad har du för teori om det här med att ni ofta släpper in tidigt i matcher eller perioder? Ja, det är ju inte bra. Alltså det, man tappar lite energi, man får jobba i uppförsbacke hela tiden. Så det är ju inte, vi vill ju starta i ett bra tempo och få första målet, så där, men ibland vill det sig inte. Ja, ni gjorde ett riktigt bra jobb och kämpade upp till 3-3. Men sen så blev det ett misstag där och sen så rann det iväg igen. Ja. Vad var det som hände just där efter 3-3? Det var en stark upphämtning som du sa där. Och att där skulle vi behövt behålla den ett tag där och inte släppa in dem i matchen igen. Då får ju de mer energi och samtidigt som vi tappar lite där. Så det, ja, tyvärr, det ville sig inte riktigt då. Hur trött är du efter den här perioden med en massa matcher och resor? Ja, det har varit en riktigt tuff period nu med matcher i stort sett varannan dag. Och vi har haft en del långa resor också, så det är klart att det känns lite i kroppen. Nu har vi ju en vecka här och tränar på och sen har vi Rögle på lördag. Så vi försöker göra en riktigt bra match. Ja, ni är lediga nu några dagar och sen är det bara ladda om igen. Ja, vi får ledigt imorgon och sen tränar vi bra i veckan. Och sen har vi match på lördag då, mot Rögle. Då önskar vi lycka till. Ja, tack så mycket. Mattias Åkesson, tvåmålsskytt idag. Trots det så blev det förlust mot Djurgården. Vad säger du om matchen? Nej, vi börjar matchen bra första fem tycker jag och kom ut bra. Sen lite snöpligt och släpper vi både 1 och 2-0. Och, ja, det var inte den start vi behövde, men vi gör 2-1 innan paus och då är det matchen liksom. Hur orkar ni komma igen när ni ligger under? Ni gör det väldigt ofta, ni gör det väldigt bra och kommer upp till lika. Idag rann det ju iväg, men hur orkar ni? Nej, det är väl en styrka vi har i laget att ta oss samman. Och när vi får något bra byte och får publiken med oss så får man ny energi. Och det är starkt att återigen komma upp till 3-3, men sen tror jag bara ta några minuter innan de är 4-3 och jag vet inte, det kommer lite trötta ben och huvud då kanske. Och det är så det är. Vi släpper 4 idag i boxplay och där brukar vi vara starka. Men samtidigt har Djurgården ett mycket bra powerplay. Blev ni oroliga att inte en back till när Pavlin utgick och blödde? Nej, jag tror det bara var någon. Han plåstrade sig om lite så det var nog ingen fara. Nu är det lite ledighet. Sen är det dags för Rögle på lördag. Hur laddar ni inför den matchen? Nej, som du säger, ta ledigt nu en och en halv dag och vila benen och huvud lite och sen gasar vi på onsdag på träningen igen och höjer tempot ännu mer, så hoppas det kommer mycket folk på lördag, ska vi ta revansch. Tack så mycket.